inte hoppa sandduk. Ja, men då kommer inte båda upp. Ja, hoppa bara. Jo, då kom, jag kommer ju upp snabbt. Ja. Nej, han börjar. Hoppa bara! Ett. Nej, men du måste gå upp först. Alltså, jag kommer sluta bada efter det här. Hoppa ut! Hoppa ut! Ja, det. Nu ska jag dyka. Ja. Nu hoppar jag ut. Nej! This is the life in Norrland. Nu hoppar jag i här. Att du hoppar i du där och så hoppar jag i här. Kör först nu. Så? Kör först du. Eller vi kör samtidigt. Ja. Ett, två, tre. Julia! Jag ser inget! Ah, vad är det som fegar?